Ni vet att det ser ut som att man står och pratar med en adventskalender. Det är helt så det faller över den här. Fantastiskt. Kul. Jättekul att se. Jag heter alltså Lisa Molin och jag är halvtidsdoktorand vid institutionen för tillämpad IT vid Göteborgs universitet. Och dessutom så jobbar jag som lektor vid Center för skolutveckling i Göteborg som är Göteborgs skolutvecklingsenhet som stöder skolor vad det gäller olika frågor som rör utveckling. Mitt avhandlingsarbete kan man säga handlar om critical literacy i digitaliserade klassrum. Man kan också säga ett kritiskt språk- och kunskapsperspektiv. Så även om inte jag kommer presentera några resultat ifrån min avhandling här idag så kommer jag ändå ta utgångspunkt i det som är samma utgångspunkt i mitt avhandlingsarbete. Och det rör det här området. Och rubriken är Vems röst hörs och vems hörs inte? Digitala literacypraktiker i en demokrati. En fråga om kritik och agentskap. Och jag har nog, tror jag, internetdagarnas längsta rubrik för allt kommer inte ens med i programmet. Men här har ni hela i alla fall. Yes. Innan jag säger någonting annat så vill jag bara kort reda ut det här begreppet med digitala literacypraktiker. Det är väldigt grundläggande att bara ta en vända runt det här för att teoretiskt förstå varför arbetet med texter i skolan behöver ta in så många fler aspekter idag än tidigare. Så vad är det då? Ja, utifrån begreppet literacy så kan man egentligen faktiskt tänka att vi bara kallar det för literacypraktiker. För att literacy handlar kort och gott om skriftspråkliga aktiviteter som äger rum i sociala sammanhang, oavsett om de är analoga eller digitala. Men min poäng här idag är ändå att det är något som är specifikt när texter är digitala. Och det är viktigt att betona det ibland, och det vill jag göra här idag. Men att prata om literacy och om literacypraktiker kräver också ett sociokulturellt förhållningssätt. Alltså att sociala, kulturella och historiska sammanhang påverkar hur vi läser och hur vi skriver. Det innebär att när vi rör oss inom så många olika literacypraktiker som vi gör idag, alltså allt ifrån att läsa nyheter till att vara in och diskutera i sociala forum på nätet eller titta på filmer eller vad nu än kan vara för någonting, så finns det alltså inte någon fast uppsättning med tekniska färdigheter som räcker till för att bara ta till i alla de här. Utan man behöver anpassa hela tiden sitt läsande och sitt skrivande till olika sammanhang och dessutom beroende på vilka tekniker eller teknologier man använder sig av. Så att literacypraktiker kan alltså kort och gott definieras som verksamheter som innefattar skriftspråkande i olika situationer och där olika typer av redskap är involverade. Och en jätteviktig utgångspunkt är att en modern demokrati bygger på att alla kan delta i olika typer av literacypraktiker för att inte hamna utanför. Så då har vi klarat av den biten. Literacypraktikerna. Men framför allt så skulle jag nog vilja säga att det här är en föreläsning om makt till stora delar. Utifrån ett perspektiv som säger att det finns makt. Makt som kan förtrycka, som kan skapa orättvisor och ojämlikhet. Relationen mellan makt och språk är dessutom helt oupplöslig. Men just därför är den också påverkbar. Så även om det är något som är väldigt litet som kan påverka, så kan även det lilla tränga igenom. Precis som en maskros. Och det gör det ju oftast även om man inte vill. Så att det finns otrolig kraft i det här, även i det lilla. Och det handlar alltså om våra barn och våra unga och de redskap som de får för att förstå de literacypraktikerna som de tar del av i dagens samhälle. Och hur de kan utmanas, påverkas och förändra vems röst som hörs. Vem som helst kan idag skapa och publicera i princip vad som helst. Och få en enorm och snabb spridning. Så möjligheterna för oss som medborgare i ett demokratiskt samhälle att bidra till allmän debatt och förändring och bygga kunskap är större än vad den någonsin har varit. Men som vi sett på utvecklingen under senare år så är det inte alltid att de objektiva sanningarna är det som
kommer först. Ofta är det snarare egna upplevelser och känslor och egna perspektiv som ligger i förgrunden. Snarare så är det ofta så att den objektiva faktan snarare överskuggas av sådana här saker, ganska ofta faktiskt. Dessutom så, inte minst ifrån Max Hemmacks föreläsning förut, så vet vi också att information kan manipuleras i en oändlighet med förfinade medel. Det är oftast alltså omöjligt av det om det är sant eller falskt. Och det här kallar man ibland för post-truth era. Det här fenomenet känner vi ju alla naturligtvis till som sitter i det här rummet. Men jag vill ändå visa ett klipp som kommer från de senaste veckorna. Och det är Vita husets pressekreterare Sanders. Ska se om vi kan få upp den här. Måste flytta över i så. Vita husets pressekreterare Sanders. Hon blev alltså anklagad för att ha manipulerat den här videon lite grann. Bara för att få fram att Jim Acosta, då, som är den här CNN-reporten, ska då framstå som lite mer aggressiv än vad han verkligen var på den här presskonferensen. Och hon delade den sen i sociala medier. Och först blev Jim Acosta efter det här av med sin akkreditering för att kunna komma in i Vita huset. Men sen efter en stämning av Sanders och en bunt andra personer som var involverade i det här, så fick han sen tillbaka den häromdagen. Vi ska titta på det här klippet. Själv så tycker jag lite svårt när man tittar på den här, de här klippen och se skillnaden faktiskt. Jag har tittat flera gånger efter varandra så jag tycker det är svårt att se. Men någonstans så verkar det ändå som att Sanders agerande här kan ha bidragit till det här att Vita huset faktiskt bestämde sig för att ta akkrediteringen från Acosta. Så den här videon blir ett tydligt exempel på hur relationen mellan makt och språk ofta gestaltar sig idag. Det är ett väldigt tydligt exempel på att makten idag ligger just i de händer som vet hur digitala literacypraktiker och olika teknologier kan hanteras. Inte som tidigare som något sorts resultat av en granskningsprocess. Men i det här fallet så hade ju även den andra sidan samma kunskaper om hur de här praktikerna fungerar. Och i vilken utsträckning den här granskningen av Sanders video faktiskt bidrog till att han fick tillbaka sin akkreditering senare, det vet inte jag. Men det viktigaste här var att båda de här sidorna blev synliggjorda, tänker jag. Och nu så tänker du kanske samma sak som jag, att digitala literacypraktiker idag och de här exemplen vi ser och när vi tänker på detta måste ju ändå vara väldigt viktigt att man har ett kritiskt förhållningssätt. Yes, genialiskt. Precis. Och det är ju någon som redan har tänkt på detta. Naturligtvis, Skolverket. Alltid steget före. Fyra aspekter av digital kompetens står i det här kommentarmaterialet som heter Få syn på digitaliseringen. Och en av dem är då att ha ett kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt. Men vi har också förstå digitaliseringens påverkan på samhället, kunna använda och förstå digitala verktyg och medier, kunna lösa problem och omsätta idéer i handling. Och vi ska titta lite närmare på nummer tre nu då. Och det här beskrivs som att granska och värdera information från olika källor utifrån relevans och trovärdighet, sovra ett stort informationsmaterial, ställa frågor, begränsa sökningarna, få fram information som eftersöks, också personliga ställningstagande och agera ansvarsfullt mot sig själv och andra. Så källkritik betonas alltså väldigt centralt när vi har att göra med digitala literacypraktiker, och det är väldigt tydligt i våra styrdokument. Och det här med källkritik, det är ju inte någonting nytt, men man kan säga att efter andra världskriget blev det här med källkritik väldigt, väldigt starkt samhällsprojekt, för man ville till varje pris se till att historien inte upprepade sig igen. Och då blev skolan väldigt, väldigt viktig.
Och idag står vi lite i en liknande situation. Samhällets digitalisering har förändrats så otroligt mycket, så frågan om ett kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt till texter och till information är på något vis återigen ett väldigt starkt och viktigt samhällsprojekt för oss alla. Och det nämns då som en del av de här fyra aspekterna av digital kompetens. Men då har vi väl allt vad vi behöver? Eller? Det står. Alla redskap. Men som precis Kristina sa, och som ni också kommer få höra om de rapporterna som Olof Sundin har varit och mätat fram, Skolinspektionen och så vidare, så ser man att det här med arbetet i källkritik i skolan är ganska smalt. Det är inte bara det här som Kristina visar, att det kanske inte är så ofta, utan dessutom har det visat sig att det är smalt och väldigt mycket att fokusera på mer traditionella aspekter av att avgöra trovärdighet och relevans i traditionell text. Man tar inte alltså så mycket de digitala källorna och konsekvenserna av digitala flöden och så in i det arbetet. En stor amerikansk studie för ett par år sedan vid Stanford University konstaterade till exempel att barn och unga i alla åldrar, man tittar på ganska små barn och så upp till gymnasieålder, hade väldigt svårt att förhålla sig kritiska till olika modaliteter i texter, till exempel bilder eller inbäddade annonser och sånt. Så att det finns mycket här att lära sig av. Men låt oss nu säga att internetdagarna och de här presentationerna vi får ställer till med en fullständig revolution. Plötsligt när internet och svenskarna görs igen eller Skolinspektionen kommer ut och gör sin nya granskning, så har allt förändrats. Där vi också tar mer i beaktande hur teknologier kan användas för att få information att framträda på vissa sätt. Vad det innebär att information distribueras via specifika kanaler, till exempel Google eller Facebook. Men också en situation där vi börjat röra oss bortom föreställningarna att det finns någonting som är sant och falskt hela tiden. Utan istället börjat fundera på aspekter om vem sanning är det som hörs egentligen. Vems röst är det som hörs? Vems hörs inte? Vilken av alla många subjektiva perspektiv på sanning representerar texten? Begreppet tendens, till exempel, den handlar om en medvetenhet om författarens vilja att påverka läsaren, exempelvis genom ideologiskt färgade texter. Vi skulle kunna tänka oss också att vi förstår djupare vad det gör med informationen om den bara är pyttelite förstärkt, som i den här filmen vi tittade på. Vi skulle kanske också tänka oss att vi fördjupar oss mer i frågan om hur man kan förhålla sig kritiskt trots att man sympatiserar helt med det som sägs. Och i mina studier kan jag säga att det eleverna tycker är svårast med källkritik, det är när de faktiskt själva tycker att det här verkar riktigt bra. Hur ger vi dem redskap för att också förhålla sig kritiskt när man faktiskt håller med? För det är ju väldigt kulturellt betingat att man råkar hålla med. Ja. Om vi säger att vi gör allt det här, kan vi då luta oss tillbaka och klicka check på det här projektet med ett kritiskt ansvarsfullt förhållningssätt? Nej, jag tänker att det i ett demokratiskt samhälle så kan kritik aldrig vara en slutdestination. För även om vi förhåller oss kritiskt och ansvarsfullt in i döden, så är fortfarande frågan om den här starka relationen mellan makt och språk kvar. Och om vi stannar upp för ett kritiskt textarbete som slutar vid kritisk analys och reflektion bara, så blir vi bara mottagare fortfarande. Och samma röster fortsätter att höras. Så om det som jag sa inledningsvis, alltså att ett modernt demokratiskt samhälle förutsätter att människor kan delta i olika literacy-praktiker, så är alltså länken till agens eller agentskap väldigt, väldigt central i det. Och då är det ett agentskap som handlar om ett ansvar för att fler röster ska bli hörda och att digitala teknologier kan användas på ett positivt och kraftfullt sätt med ett gott syfte. Så och jag såg här Linda, du och jag, vi har fotat samma barn. Sicken tillfälligt. Så ett kritiskt textarbete i digitaliserade klassrum skulle då i så fall kunna innebära att man analyserar hur osanning kan avslöjas eller misstänkas, men också bemötas.
Det kan handla om hur subjektiva perspektiv i texter kan dekonstrueras, alltså hur kan vi analysera och se bakom vilka ideologier och sånt finns, men också utmanas och förändras. Exempelvis så tänker jag att det skulle kunna handla om att reagera på ett innehåll i sociala medier och lära sig hur man för en diskussion i trådar. Det kan också handla om att man reagerar på orättvisor som man har sett på nyheterna eller i samhället och diskuterar de här argumenten i en podd och lära sig hur man gör det för att argumentet ska kunna träda fram på ett bra sätt. Eller till exempel använda programmering för att få fram innovativa idéer som förändrar saker. Och syftet med det då är alltså att få fler röster att höras i samhället och få eleverna att förstå den viktiga länken mellan kritik och agentskap. Och att just deras röster är viktiga för att förändra existerande perspektiv och ge verktyg för att hantera komplexa literacypraktiker. Och det här behöver de hjälp med. De behöver träning i de här sakerna. Det är ingenting man bara kan. Och det behöver de successivt träna sig. Ett sådant exempel är den här tjejen. Ska börja säga bara att George Newell och hans kollegor säger att ett kritiskt textarbete i skolan handlar om att elever behöver träna på att ta ställning till olika perspektiv och avgöra hur de här står i relation till egna ställningstagande och slutsatser. Och sen då så kan ett nästa steg vara att använda de teknologierna som finns för att använda sig av sina reflektioner och bidra till nya perspektiv. Och den här tjejen då, hon heter Olivia, hon är 10 år. Och hon har en egen kanal som syftar till att göra sin egen och andra barns röster hörda. Det finns en ganska hjärtskärande historia bakom den här tjejen om varför hon startade den här kanalen som ni kan läsa om själva. Men den är ganska intressant att förstå, men ni får ju titta på det själva. Hon älskar i alla fall hajar och hon hoppas kunna forska på det när hon blir stor. Hon älskar också böcker. Hon är ambassadör för något som heter Jill's Club, som är en organisation som stödjer flickors intresse för vetenskap. Varför ett amerikanskt litet barn, kanske någon tänker. Hittar du inget svenskt? Ja, faktum är att det här exemplet är det viktiga. För att i det här exemplet ser man hela det här spannet från att det är någon som reagerar på någonting. I det här fallet reagerar hon mot stereotypa bilder av pojkar och flickor. Och man ser också hur hon, vilket ställningstagande hon tar till detta och också att hon gör någonting med det. Och att det är liksom ett sånt helhetsexempel som jag gärna vill visa er. Om du twittrar får du jättegärna tagga henne däremot på det. Hon blir jätteglad om hon vet att hennes röst hörs över hela världen. Så vi ska titta på det här exemplet får ni se. Så tänk nu på det här. Som jag sa, strukturen i den här texten då, det är hon har reagerat på någonting. Är något perspektiv. Hon har avgjort detta stor relation till hennes egna perspektiv eller tankar. Och så gör hon någonting med det då. Hi, this is Liv from Lipbits. Have you ever thought about... Min film gick 2 sekunder. Det var väldigt bra. Han hade det på förmiddagen där som fick 30. Det var så här att den buffrade lite den här förut. Så det kan vara så att hon bara plötsligt börjar prata igen. Jag hoppas det. Vi testar igen för så här. Lev. Nej. Ni får själva gå in och titta på henne. Titta gärna på det här klippet. Ja, har du en lösning? Nu går så här spökmannen in. Yes. This is Liv from Lipbits.
Have you ever thought about stereotypes? Stereotypes are people's crazy ideas that could be based on people having different color skin or boys being better than girls. The first time I thought about stereotypes was when I did my biography project on Maria Tallchief. People said that she couldn't be a prima ballerina just because she was Native American. I started thinking about stereotypes again when I walked into dance class one day. One of the girls said, "Hey, Olivia, why do you have that water bottle? It's for boys." I felt really sad in my head because she didn't know that there's no such thing as boy stuff and girl stuff. And here's the thing. Companies are practically making stereotypes because they're putting shark water bottles in the boys section, and I found my shark backpack in the boys section, and I found my shark shirt in the boys section. It's like that companies are saying that girls can't love sharks, but I think that girls can be anything they No matter what the world says, it's better to love each other. Ja, helt underbart. Sen är det ju faktiskt naturligtvis så att det vi ser här är en del i en process. Den här flickan har ju säkert jobbat med det här med sin argumentativa förmåga på så många olika sätt innan hon tog det här steget och började liksom sända ut sina tankar runt hela världen. Och tanken är ju naturligtvis inte, eller målet är ju inte att alla blir YouTubers och influencers och vad det nu kan vara för någonting. Men det handlar om att förstå de här praktikerna. Det handlar om att långsamt, bit för bit, träna sig i att förstå hur de fungerar, kunna hantera dem. Som den här killen sa här förut, att han har inte ens varit ute på internet för att träna. För även om vi har situationen i skolan idag att vi kan inte hålla på att lägga ut massa saker, det är ju som det, den praktiska verkligheten ser ut, så kan vi ändå använda internet och olika slutna miljöer för att träna precis det här som de gör ändå utanför skolan. Och de behöver stöd i det. Hinrichsen och Combs är två forskare som har tagit fram en modell som jag tycker är väldigt användbar när man pratar om digitala literacypraktiker och kritiskt tänkande. Den bygger på en annan modell som heter The Four Resources Model av två forskare som heter Luke och Freebody. Och deras modell handlar alltså om att genom att du är involverad i att förstå hur du ska avkoda texter, skapa meningar, alltså förstå texter, kunna använda dem och analysera dem, så blir du involverad i praktiker som gör att du får god förmåga att klara många olika praktiker idag. Och de har expanderat den lite grann för att specifikt ta in det som är digitalt. Och de har dessutom lagt till en, och därför kallar de den för The Five Resources Model. Och textarbetet i skolan handlar alltså om att avkoda och skapa mening. För att kunna läsa text effektivt så behöver man ju förstå hur den är kodad. I traditionell text så handlar det ofta om det här, förstå hur bokstäver och ljud hänger ihop. Men också om hur texter är uppbyggda tekniskt och hur olika grepp används för att skapa speciella effekter. Vad det gäller digital text så är det också nödvändigt att uppmärksamma de olika modaliteterna som är inblandade i en text. Hur de ska användas, hur man navigerar på en webbsida till exempel. Och så här, var saker brukar finnas och så, hur man tar sig fram. Att skapa mening handlar om att använda tidigare erfarenheter och kunskaper för att kunna förstå och tolka det man tar till sig. Ämneskunskapen är här jättecentrala. För det är svårt att kunna avslöja högerextrema perspektiv om man inte har en aning om vad det är, till exempel. Och för att förstå en digital text så behöver man också kunna tolka bilder, ha strategier för att ta till sig information från korta YouTube-klipp till exempel, och så vidare. Att analysera då handlar om att dra nytta av den här avkodningen och meningsskapandet och den kritiska granskningen man har gjort. Och analysera bakomliggande ideologier, hur olika perspektiv positioneras och vilka källor som ligger bakom den information man tar del av. Och använda handlar om att producera och konsumera olika texter. Och digitala texter i det här fallet tar de upp. Och att på ett korrekt och effektivt sätt använda olika textformer för olika syften och göra sin röst hörd. Man behöver förstå den typiska karaktären på olika texter för att kunna använda dem. Men också förstå vilka krav som ställs på mig som användare i de här olika sammanhangen. Till exempel om jag är inne i sociala medier eller om jag läser en nyhetsuppdatering till exempel. Och de pratar mycket om att det som har förändrats mycket, det är att praktiken har gått från att vara väldigt individuella till att det faktiskt består allt mer av grupper av människor. Och detta påverkar hur vi använder texter idag i hög grad.
Och det som de slutligen har lagt till sen är den här femte resursen eller praktiken, och det är en medvetenhet om frågan om identitet och medlemskap i olika digitala sammanhang. Vad innebär det att jag delar av mitt liv på nätet till exempel och ingår i diskussioner i sociala medier eller publicerar YouTube-klipp? Frågan om personlig integritet är också dessutom olika mellan Europa och USA, så det är också viktiga saker att fundera över. Vad betyder det för mig som individ att de här stora multinationella företagen är placerade i USA och så vidare? Så det finns många frågor att diskutera här. Jag hoppar över henne där. Så en förkortad version kan man säga, så säger alltså Hinrichsen och Combs att ett kritiskt textarbete i ett digitaliserat klassrum handlar om att få en förtrogenhet med hur digitala texter ska avkodas. Man behöver förstå hur man skapar mening och förstår digitala texter och literacypraktiker. Hur man förhåller sig kritiskt till texter och budskap. Veta hur digitala literacypraktiker kan användas för att utmana och förändra. Och förstå min egen roll i sådana här praktiker. Och att det handlar i grund och botten om att bryta maktstrukturer och bidra till nya perspektiv. Så för att knyta ihop den här säcken då. Den inledande frågan var helt enkelt, vems röst hörs och vems hörs inte? Och i en demokrati så kan man säga att det är vårt eget ansvar, den här frågan. Vi kan själva påverka vilka röster som hörs och vilka som inte hörs. Och att lära våra barn och unga att förstå att deras röster är viktiga är jätteviktigt. Och det behöver också, de behöver också förstå att den här relationen mellan kritik och agentskap är väldigt viktig. Och ge dem redskap för det här så att de kan göra skillnad. Så slutligen. Ett kritiskt och ansvarsfullt förhållningssätt kan inte vara en slutdestination. För att maktperspektiv också ska kunna utmanas och förändras i samhället och bygga den demokrati vi vill ha, ett gott samhälle, så behöver det här sättas in i en större helhet. Det behöver alltså sättas, tänker jag, i relation till de övriga delarna i digital kompetens. Lika mycket behöver man samtidigt förstå digitaliseringens påverkan på samhället, kunna använda och förstå de här digitala medierna och verktygen. Och kunna lösa problem och omsätta dem i idéer och handling. Martin Luther Kings fru får avrunda det här. Hon sa, "It doesn't matter how strong your opinions are. If you don't use your power for positive change, you are indeed part of the problem." Tack så mycket för mig. Det var mycket lättare att prata en handmick än att ha den där runt öronen, ja, som inte satt kvar. Jag trodde du skulle sluta med Wittgenstein och säga mitt språks gränser är mitt världs gränser. Men nu avslutar du med det. Nu är det... Tack. Nu är det fika, mina vänner. Så att, och jag vet att vi har dragit över. Så att jag tänker att ni försiktigt tar er tillbaka hit till ungefär halv. Och då har ni lite snällt. Behöver ni inte gå så fort i trappan?